45 eller 51,23. En rektangelformad matta har måtten 280 och 350 centimeter. Beräkna omkretsen i meter. Okej? Så har vi här då, om vi kallar den här 350 centimeter och 280 centimeter. Så omkretsen är 2 multiplicerat med basen. Är därmed 2 multiplicerat med höjden. Så har vi 2 multiplicerat med 350. Är därmed 2 multiplicerat med 280 centimeter vi pratar om nu. Så har vi 700. Är därmed 560. 660 plus 400. Så har vi 1260 centimeter. Vill vi omvandla den till meter? Så har vi 100 centimeter är en meter. Så har vi 12,6 meter. Ett annat sätt att göra är att man kan omvandla direkt den här till 3,5 meter och den här 2,8 meter. Så har jag 2, basen är 3,5. Och därmed 2, höjden är 2,8. Då pratar vi om meter här nu, direkt. Så har vi 7, och därmed 5,6. Då har vi 12,6 meter. Så det beror på vad vi vill ni använda. Och sen B, frågan B. Arean i kvadratmeter. Så om vi gör area är lika med basen gånger höjden. Så har vi basen som är 350 centimeter multiplicerar med höjden som är 280 centimeter så får vi. Kanske kan använda min miniräknare den här gången om ni vill använda 350 multiplicerar med 280. 98,000. Så har vi 98,000 kvadratcentimeter. Men vi vet att 100 centimeter motsvarar en meter. Och sen 100 centimeter till multiplicerar med en meter. Så då har vi den här då är lika med 1. Så har vi 98,000 dividerat med 100,000. Den här blir 100,000. Så har jag 9,8 kvadratmeter. Nej, inte centimeter. Fel. Kvadratmeter. Kvadratmeter. Vad blir det? Så blir det. Eller man kan göra på det här sättet. Basen är 3,5 centimeter. En meter, inte centimeter. Multiplicera med 2,8 meter. Så 3,5 multiplicera med 2,8 meter är 9,8 kvadratmeter.